Hej, jag heter Gabriel. Jag går i 6 år. Okej. Okay. Vad tycker du om att gå på museum? Kolla på dinosaurier och kolla på häftiga saker och kolla på tågarna, de är tuffliga museum och sånt. Tycker du det är spännande att gå på museumet här på Gotland? Ja. Bor du här på Gotland eller bor du någon annanstans? Någon annanstans. Vad har ni för museum där då, som du brukar gå på då? Det är Sverigemuseet och Orm och saker och Sverigemuseet och Bilmuseet och sånt och och Polismuseet. Vad vill du ha på ett museum? Det är Sverige, Polis, hur barn levde för länge sedan och sånt. Och polisbilarna och hur de kom till sånt. Okej, tack så hemskt mycket för att du ville vara med.